Varmt välkomna till den här kanalen Gullarullans äventyr. Det är jag, Åsa, och så är det Johanna och så är det våra mopsar Zorro och Dora. Och vi är ute och åker i vår husbil som vi har valt att kalla Gullarullan. En Sea Riviera från 2004. Och i den här filmen är vi på fortsatt färd i på vår Sverige-turné. Och vi kommer till Umeå. Björkarnas stad i norr som Johanna har varit i tidigare, men premiär för mig. Så häng med och se hur vi upplever Umeå. Nu är vi i Umeå. Här har vi Mariehem. Kanske sjukhuset då. Bostäder. Trafikplats Mariehem som vi svänger in på. Och vi har ställt in Västerbotten museum på de ska ha en parkering där, så vi fick tips av Barbro som bor här i Umeå. Får vi se om vi hittar hit då. Hittar dit då. Oj, där ramlar det ut grejer. Där uppe är också någon parkering, Kvantum. Jag är där också. Va? Jag håller på. Ja, på bussen. Bussen. Ja. Vart i Bjureklubb, ja. Så är Lala. Ja. Så åker vi verkligen efter henne. Ja. Skulpturparken får vi inte missa heller. Samhällsvetarhuset heter den här busshållplatsen. Så då är det väl till vänster är väl Samhällsvetarhuset då. Ja, Umeå universitet. Antar jag. Berghem universitet står det där. Centrum rakt fram. Det var en fin park. Eller skog. Det var en liten skulptur. Bottenmuseet. Gamla till höger. Det är där vi ska parkera. Får vi se om jag kan gå eller måste ta cykel då? Om det, hur centralt det här gamla ligger. Vi ska åka till Maja Beskow universitet i gymnasiet. Ja, men de hittar någon annan väg nu. Ja. Björkarnas stad då? Var det inte så? Det är ju med. Maja Beskow skolan där igen. Ja, men ligger gamla här verkligen. Några minuter kvar. Jaha. Vad fint med de rosa blommorna där på muren. Därför vi skulle åka till. Ja, men därför vi skulle se de här fina blommorna. Jag tror ju inte Västerbottenmuseum ligger i ett villaområde. Nu har GPSen lurat oss aprillo, tror jag. Det tror jag. Det har den oftast inte. Nej, men det händer ju. När vi åker så här så tror jag. Men det gör ju ingenting. Det är bara roligt att få se mer av Umeå. Jag har ju alltid kommit fram. Ja. Kolla vilken rolig. Ja, jättefina blommor. Jaha, är det här gamla kanske? Det ser ju lite. Kommer den? Ja, en buss. Där borta kanske. Tegelbyggnaden där. Ja, gamla står det här. Yes. Ja, det här känns ju inte centralt i alla fall. Det gör det verkligen. Så det vet jag inte. Nej, det
riktigt. Då får vi väl titta runt här då. Västerbottens museum. Vad var det som ska stanna här då? Sävegården. Ja, där då. Här kan vi nog stå. Ja, men där den. Här kan vi nog stå. Ja, stå där. Ja. Jag måste kolla på kartan. Ja, du får. Det var jättefint här, absolut. Ja. Vi kommer tillbaka hit någon annan gång. Då får vi upptäcka det lite mer. Ja. Nej, men det blir jättefint att komma tillbaka hit en annan gång. Åka ner till stan och ta skulpturparken. Det räcker bra. Oj, det var en rolig frisyr. Nu åker vi på Gamla vägen här ner till centrum. Men det var väldigt hundvänligt och jättefina parkering och intressant kulturellt område där. Så dit kommer vi säkert att återkomma. Fridhem är det till vänster. Så grönt och fint här. Här har vi ännu mer björkalléer och någon skola kanske. Riddarorden till vänster. Vi kollar efter handikappsplatsen. Ja, är det snart i närheten alltså? Det är enligt den här, kör vi fram om 2 minuter. Ja, okej. Okay. Då ska jag spana. Här verkar inte finnas precis några parkeringar. Får väl åka runt lite tills vi hittar. Där är ju någon parkering till exempel. Bakom det här stora huset. Då får vi gatan att köra. Ja. Var är parkering här? Där ser det ut att vara en parkering, men jag vet ju inte vad det står på skylten. Om det är förhyrda eller något. Ja, det kanske funkar då, avgift. Ja. För nu är vi väldigt nära. Jaha. Fint med trähus här också. Söderslätt till... Där är handikapp. Här till exempel, om det inte är för... Nej, det är inte som den vägen. Där är någon väg. Ja, där ser det ut vara. Jo, det tror jag. Här måste det väl vara. Nej, där borta måste det ju vara. Ja. Eller? Ja, där finns det i alla fall en handikappsplats. Ja. Kan du väl köra in? Det blir ju perfekt. Yes, det blir det. Röbäck står det där. Elithotell står det där. Elithotell Mimer. Nu vi ska gå ut här snart. Då får vi visa mamma och er också. Ja, det finns ju en fin park här också bredvid. Jag trodde du var nära där. Titta vad fint hus, va? Vad roligt om du ska slinga visa mig sitt Umeå som hon minns för 20 år sedan eller 16 år sedan eller vad det var. Ja, det är minst 20 år sedan. Minst 20 år sedan. Men då fanns nog det här trähuset i alla fall. Jag var väl där när jag var 20. Ja, den där lilla tjejen kan ni klappa. Ni kan se med Zorro och han kan bli lite arg ibland. Men jag tror att det känns lugnt. Ja, tack. Men då får de sätta sig ner och klappa i sådana fall. Ja, det gick jättebra. Och jag kan ju hoppa lite så dina byxor är väldigt ljusa. Det är ju
Vänortsparken heter det här. Vänortsparken. Ja, jag kommer, jag kommer. Här är en liten gullig bro med. De ska gifta sig nu, eller? Är det här för gott bröllop? Ja, vad är det för något häftigt? Ja, gud vad roligt. Umeå kan man lita på. Umeå kan man... Där är ett sånt där bollträd med. Ja, jag vet. Jag ser det. Det är så vackert. Ja, men det här kändes direkt, det här känner jag en stad för mig. Det känner jag direkt. Ja, visste att det skulle vara. Ja. När jag jobbade med filmfestival så hade jag mycket kontakt med Umeå filmfestival och de som jobbade med Umeå filmfestival. Bland annat en Tom. Så Tom, om du ser det här så är jag här nu i din stad äntligen. Och utforskar. Ja, verkligen. Det här slingan. Det här. Ja, men otroligt. Alltså det ser helt som en savann. Det kanske står på någon skylt här vad det här är för träd nu. Äntligen kan vi få bollträdets... Hej, vet ni vad det här är för träd? Pil är gissningen här från Umeåborna. Tack! Nej. Otroligt vackert i alla fall. Och här är ju domkyrkan med. Men så häftigt. Oh, hjälp! Oh. Det är bara fortsätter med träden. Jättefin liten park här. Med de här. Ja. Ja, men det skulle ligga, kom jag på, väster ut. Vad heter den skulpturparken? Umeå skulpturpark. Och här har vi kyrkan, eller domkyrkan ser det ut som. Här var ett till vackert hus. Tre vackra hus. Titta vad fint. Nu är det Mäklarcity här. Har vi gått runt. Och där borta står Gullanrullan vid hotellet, om det nu är ett hotell. Där står hon.
Och nu ska vi in här på gågatan och gå till det här torget då som Johanna minns. Kanske minns. Här har vi gågatan i Umeå. Etiopisk restaurang var det där. Etiopisk. Ja, och utomhusservering och gågata. Vi kanske till och med kan sätta oss ute någonstans. Ja. Ja, och där var ju också, vad var det här för något? Bull orangeriet var det där. Ja. Regnbågsflagg också. Det vore väl mysigt att äta i Umeå tycker jag. Ja, det tycker jag. Men ska vi gå och titta när det öppnar eller ska vi ta det på hemvägen bara? För annars kanske vi ska ta en annan. Vi ska bara kolla då. Ja. Gå och kolla. Ja, jag gillar Umeå stämningen. Jag älskar såna här ställen där man känner att det finns en kulturell själ och det finns en tanke och det finns mångfald. Bara att de hade någon goth picknick där i parken och solen skiner. Och... Jaha, den etiopiska restaurangen var stängt på söndagar. Vi får se om vi hittar någonting annat då. Och sen de här trähusen här. Ja, verkligen mysigt. Saedéns tobakshandel, Sveriges äldsta turbutik 1888. Där ser man på. Där är också något gammalt Burmans musik. Jag brukar titta på skyltar för då ser man ju kanske hur gamla de är. Och så mycket studenter gör ju också att det blir väldigt levande. Känner du igen dig? Nej. Där borta är nu food trucks också, men det kanske är glass. Ramen café var det där. Churros och glass var det där. Och... Alltså det här var väl som semesterkänsla, slingan. Åh, vad varmt och skönt. Balles hop. Här var det glasseri. Och Honeycomb, där har de så här yoghurtglass i den rosa. Alltså vilken mysig stad. Cool.
Kungsgatan. Okej. Ja, ja. De har i alla fall frozen yoghurt där. Vad är det här då? Standing Man. 1965. Ja. Vad roligt. Det här är den äldsta som har funnits hur länge som helst. Så det kanske är kul att se. Ja, det är klart. Det är som hemma, det heter också nya konditori. Ja, där är det, nya konditoriet. Ja, ja men det här, oh, vad härligt att få den här stadskänslan och sommarkänslan, eller hur? Konditoriet sedan 1927 och man kan sitta ute här med under björkarna. Ja, finns det en innergård med? Det var inte det. Nej. Ja. Okej. Då var det inte det då. Nej, nej, du bestämmer. Ja, och sen kanske en frozen yoghurt i solen. Eller hur? Det blev jag sugen på, det var jättelänge sedan. Om vi inte äter någon god indisk efter det. Ja, just det, mangolassi. Just det. Kulfi var ju länge sedan. Ja, men det är ju inte läckert. Ja. Så Rådhustorget var där vi var precis. Och nu ska vi till Renmarkstorget som ligger här framme. Och kanske är det där Johannas magiska konditori som hon minns. Det var inte det här nya konditoriet. Nej, men det kanske, vi kanske hittade det där. Så nu ska vi Renmarkstorg. Och det andra var Rådhustorget. Får vi se då om du känner igen det här då? Du kanske känner igen den där fontänen. Den var ju stor. Här är något häftigt fik, 0,90. Nej, det kanske inte är något fik förresten. Det var någon häftig affär. Är du med dig vatten? Nej. Du är vattenansvarig. Jag vet, men jag har kommit bort mig nu sedan vi var i Norrland när hon inte har behövt. Men vi får be om det på restaurangen. Eller så finns det inte kvar längre. Där är ju någonting rakt fram. Något av de här två var det ju. Nej, jag känner inte igen mig alltså. Nej, okej. Okay. Men det här rakt fram där då, det var inte det fik eller stället. Det här där de har uteservering där. Ja. Nej, och espresso house kan det väl inte ha varit. Ja. Här borta är någon gammal skylt som vi ska gå lite till. När du väl är här. Den där svarta skylten där. Men
Ja, men nu är det viktigt att du hittar det där fiket så att vi verkligen tittar på alla ställen. Okej. Nej, nej, det är klart det är mycket som hinner ändras på 20 år. Jag tänker om man tittar liksom på gamla skyltar, där står det Ingrids, men det var ju en underklädesaffär. Och där borta, ser du det gula huset på hörnet där? Det är också något gammalt. Ska vi ta oss dit då? Annars så får du ta något annat. Klunkar i ryggsäckarna på ungdomarna. Pinchos har de här med. Ja, det ska vi inte vara. Nej, jag säger det bara. Åh, det är inte gott. Det kom popcorn. Det var popcorn. Ja. Vilken stor drömfångare. Ja, du. Den kan fånga allt. Var det inget där borta? Det står ju något där. Vill du se den gamla fruktaffären? Jaha, vad det är fruktaffär. Det var ett gammalt hus. Ja, jag tyckte det så häftigt ut. Ja. Sveagatan 5. Välkommen till en klassisk Umeåbutik grundad 1918. Det verkar vara stängt. Oj, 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 sorry. Garden bar. Ja, då går vi till indiskt. Det blir jättegott. Just another day in paradise. Här var rosa kläder så det står härliga till. Men det var stängt. Det var jättefina saker här. Vill du vila lite? Ja. Det är väldigt törstigt. Ja, slå till på gratis. Oj! Oj, den var skakad. Ja, den var. Det är det så som skakar. Shaken but not stirred eller tvärtom. Där står sushi och Hawaiian green poke. Pokeball. Ja, det var en rejäl makramédrömfångare där. Nej. Nej, nästa. Ja, där på den gröna på sidan. Jag kan ta den. Det här tycker jag var så fiffigt. Det såg jag ju i Borås också. Att det finns liksom pantningsgrej här. Så.
Nej, det blev ingen mat. Indiska, de hade plötsligt, skulle personalen äta mat fastän det stod att det var öppet mellan 3 och 21. Ja, kom tillbaka om en timme. Nej, då är vi borta, sa jag. Så det gick inte. Så nu får vi äta i husbilen och så får vi äta när vi kommer fram till Örnsköldsvik istället.